skickar din snapchat till henne så får du sen ut snaps. Det är jättemånga som har lagts. Det finns på flashback skickar. Då ska jag kolla. Jag hittade en flashback-tråd igår. Hon sa att hon var ihop med... Friberg. Friberg. Ofta. Ja, jag tror det. Det var så jävla kul för det sista, alltså när vi hade spelat klart, det var inget som bara heffa eller någonting. Det var Björn som bara skrev i chatten, Friberg är tjock. Och sen så bara, ingen mer, bara, biggest tip i... Jag hoppas fan inte att det stämmer för alltså. Jag tycker respekt för Friberg då. Ska vi gå ut mitten och panga hårt? Ja, vi skjuter dem i huvudet i alla fall, tycker jag. Vi tar dem i bajan, skickar dem till bajan. Plajan, han älskar ju plajan, den där grabben. Vamos a la playa, plajan älskar plajan. Alltså det handlar om att skita i allting. En kod. Jag tror jag fick han i skalle. En kod fick han i skalle, han borde inte ha mycket HP. En borde vara rakt typ på sajten typ. Ja, han är fortfarande kod. Såja! Såja, boys! Det handlar om att skita i, alltså boys. Det handlar om att skita. En till så kan vi ge oss. Vadå ge oss? Då har jag klart en mission. En till runda på cash, vadå? Ja, vi skulle vinna 16, vi var 14 bara. Alla, we the boys. Alla, alla, making noise. That sound good. Alla, we the boys. Vad fan är PI då? Jag missade det. Holy fuck. Det är så där man spelar. Oh, det var Janne som fick en tur det. Går ni A? Går ni A? Åh, oh, där får han! Nej! En i mid! Och en i C till main. Fuck! Han plockade upp en Galil. Oh, fuck me. Åh, oh, då! Men... Jag kastar en flash här. Nej! Nej! Why han går ut och går tillbaka mid. Han går tillbaka mid. Fan. Det borde verkligen hinna. Så han hinner inte gärna på. Han borde kuta. Sassa kuta. Sassa kuta. Han har ingen kit. Alltså. Hala, hala, hala. Han är här någonstans. Han gick hit. Jag kommer dö av bomben ändå. Där var han. Han var ett vapen. Han så, det är bara la playa. Det är min min. Ja. I mi me gusta bailar. Vamos a la noche. La fiesta. We the blood boys. In the water. This is amazing scout skin. Ala, we the boys. Yeah. Hold on, now where? Yes! Kan lite kort. Ja! Vilket! Oh! Nej. Lol! Okej, okay, två plockade på B nu, eller A. Är det ja, B? En springer in i TMA. Nej, det var du då. Alltså, kan han dö? Alltså, det där hästet var helt... Bär på allt. Bär på allt. Ja. Halla, halla, halla. Vamos a fly. En av 500 ping i det här. Zab, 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 zab. Let's go, let's go! The guy's out! I'm sorry. Jag kan ha färsen, läser ut. Mamma's alla notte i mina gustar. Nej! Vad sjukt nära på fån i huvudet, en av VP mid. Fitta! Stocky bit! Åh, oh, han är träffad här! Nice. Han är träffad i väntrum med en skruppe. Det är en död soffig. Ja.
NEJ! Ja, men så kommer det en flash där. Grejen var att han gick med den som sköt. Det är en flashback. Varför alla så... Vad gör ni för något? Rör ni mot B då? Ja, vi drar B då. Vi drar B. Det är något. Det känns smart. Där. Åh, fan. Grämde livet i mig. Bara den där. Jag håller vänt, jag håller vänt. Men jag hatar att spraya för det är ingen idé ens. Nej. Va? Hi, antar jag. Nej, han var lång. Lång, lång. Grant, det är plantat. De pushar ut. Åh, snyggt. Even boys. Snyggt! Så plockar vi av den där. Jävlar vad bra. Alltså det är faktiskt inte svårare än vad det är. Det är det nej. Det hade varit lite konstigt. Quark. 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 Men om jag slutar möta folk som har sån extrem tur så kanske det skulle gå bra för mig någon gång. Nej, det är inte säkert. Man spelar Bori. Bori, brorsan. Fucking Boris. Eller? Bari heter Boris. Nice. Vet. Namnsdag idag, eller? Nice. Vart fick han igen? Åh, jävlar vad bra killar. Jävlar vad bra killar. Fan vad lätt. Wow. Jag fattar ingenting. Var det någon som ens fick ett skott på sig? Nej. Jag fick inte ens iväg ett skott, jag såg inget. Alltså det där under är kul. Jag ser hos, blås, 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 blås. We must walk together. Not even complain. Not even doing it. Så men för jag hugger i ryggen med en kniv. Nej. Vad säger du? Va? Oh shit. Hori. Kan någon bomben bara grabbar? Kan någon plocka på? Alltså det där är inte sant! Åh... Oh. Men Kåt, jag missade honom! Det dödade han som pushade bara. Det är en på A-site. Åh... Det kan ha dömt honom. Ja. En Kåt, fitta en Kåt på, bra. Han hade fem fucking HP. Är han död Kåt eller? Ja, han är död. Jag måste klippa mig. Hej. Oish. Hey. Oish. Kanske lite osäkert. Han kommer. Nej, nej. Han kommer från B. Nice. Nice. Jag fan bara på in i hans. Nej, på in i hans sikte. Vill han ha autosnipe? Jaha, ska jag ha den? Jag. Ja, jag kan ta, jag, eller jag kan ta av honom. Ja, gärna. Gör det. Det är en pengar. Du behöver inte droppa in. Ja. Kan vi lägga en Bori? Ja. Banga Bori då. Agrar, de har agrar! Ja, ja. Nice, nice. Alltså, en agra mitt, en agra boostället, han har AWP boostället. Han går bakom dig på A, Janne. Nice. Vad händer då, agra? Alltså, varför skadas han inte? Spelar lite senare. Va? En är B. Jaha. Vad sa han? En är höga. Och va? En var väntrum ju. Okej, okay, sista är ju high, sista är high. Ja. Det är så där man lirar. Nej! Fan! Jag skulle planta så att jag kommer åt en knapp. L-O-N. They don't know this even boy. Alltså jag fallit aldrig. Är du rädd? Är du rädd att du ska ha grejen? You make a noise! Boom. Nice, Lars. Vem är du? Blå.
Ja. Vad har vi på B? Men varför blir han inte träffad av Splash? Det är irriterande när han inte blir det. En quad, en quad! Jävlar vad du sprayar alltså! Jag såg vad det springa efter han med fucking negeln. What up, dude? We making noise. Komma. Oh, bil. Bil. Mitt sista. Fitta! Han är med och ser till mig. Jaha, det är två. Oh, vilken flash! Akta där. Bomben är så jävla skön. Vi är så jävla bra plantat honom. Snyggt. Sista är han i sajten. Men vad? Där ja. Snyggt. Oh. Fan vad bra är ja. Fan. Benny! Här är ju. Här är ju. Vill du ha drop Samuel? Nej. We damn boy. Tre av oss. He like porno. Va? He like porno. He like porno. Everybody like. Nej, jag blev bara bangad. What up då? Du dödade han. Det var en haj och en till. Åh! Ja! Ja! Jävlar vad du måste ha turnat och bara skjuta igen. Ja, de vet inte vilken site det är. Where he is? Mid. Vart? Någonstans. Mid main. They don't know what you're here. Alltså det är inte ens kul, man får inte ens göra någonting. Hur dåliga är de här? De är inte så bra. Damn boy. Han kommer vinna er. Yes. Alltså fett. Alltså don't be that. Fan vad irriterad då. Alltså om vi ska... Swedish douchebag. Duff is putting that pressure on us, ja. Gotta be douche. Yeah, because we're the boys. Oh, yeah, fuck! Oh! Fan vad vi alltid får första killen. De här måste ju fan vara sämst. De kan inte ha någon sån här sorts... Alltså lära sig att se den i stanken. Okej, end på sight. Va? Jävlar, det där var värsta takten. Freedom boy. Jag dödade den avsett. Det kanske var. Vad dödade han om då? På B. Hej. Platta B bye. Oh man. Nej, han är under high. Precis, alltså close där. Båda är där. Okej, det båda är. Nice, en till. Ooh. Till vänster. Nej. Nej. Han kommer bil. Jag trodde han borde komma bil. Men jag vet inte. Nej, ja, han går mot bil. Av det bil. Där är det. Svang han förbi mig? Varför skulle han elda på bomben? Det var det dummaste jag har sett. För om han skulle kunna göra den, inte kunna defusa. Han bara står nog på sin bomb för att skydda den liksom. En min bomb. Mine. Kan jag få en bori eller? Ja, jag kan. Ja, du kan få en bori man. Jag älskar att jag är den som snackar när jag har sämst stats. Ty man. Kör dubbel bori. Det är våt. Okej, kolla nu när de kommer röra sig i mitten. Det här lät ju... Börga där. En dag som aggrar där jävla häst. Fan, fick du han? Han aggrade knarren. Wow! En ett gaffeltruck. Han är close of han. Nice. Ja. Är det kvar? Är någon kvar av site eller? Vänta nu! Ah! En B.
det, nej. K. Alltså, han har sådär tur. Han spammade, vad heter det, med doggen. Han vet inte ens hur man spelar doggen, han bara spammade och har tur. Vad han slag. Ja. Han stod bara in där. Han bara, han kan inte se mig. Ja. Var vi en mid eller från T-main typ? Nej, de kan komma short eller inte. Short är öppet och sådär, så du är död. Oh, man här följer huvudet. Men va? Nej. Hala. Men tack så mycket för det där då. Du har råd med, ja, du har råd med. Eller har du mesh? Nej, jag köpte AV. Kom igen killar, kom jag kan igen. Klapp. Testa va fan. Nej, jag ska testa. Ni kommer inte ens få se vad jag har på min drog. Nej. Langa bor idag. Janne Apartheid. Janne Apartheid. Nej, det där var en träff, jag vet han det. Han har helt slutat pika. Åh oh, jävlar, jag fick han i skallen genom dig. Wow, han var ju... Han var ju bakom mig. Akta! Han var bakom mig. Hallå. Hallå. Han var bakom mig. We them boys. We them boys. What's up? What's up, what's up? We make a noise. Vill du festa? Nej! Nej! Åh, läggad! Var är han? Where he at though? Han dog. Jag tar problem. Where he at though? Where he at? Where he at? Okej, en kommer där. En kommer från... Men! Jag skadar honom för det nya. Jo. Oh, ja. Lane är fan eller? Den här killen leker med sin smid. Nej! Vi torskade på den första runda. Alltså, oh, han är så nål. Vad leder ni med? 11-1. We make a noise. We them boys. Yes. We them boys. Kan någon ha en AA? Sweden boys. Go, go, go! Sweden boys! Jag tycker om det. Jag råkade klicka när jag drog upp armen. Vilket ord. Vi sa det. Jag har bomben. Obey! Med eller på dig. Okej, nu kör vi B. Han är, alltså jag fattar inte. Jag hoppar in vänster. Väntrum är clear eller? Det är en kvar. Åh, sista grabb bakom oss för fan. Han är T-span mitten, du vet. Han kommer i mitten där man går ifrån T, går in i B. Där går han. Han är där inne bakom er på B vanliga vägen. Tar han med största sannolikhet. Där ja. Steppar som fan här, ja. Jag ser inte knivar med så fan, men han jag släpper ju. Hala. Hala, hala, hala. Halal. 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 Halal boys. With them halal boys. With them halal boys. Okej, alltså nu ska han dö. Nu ska han dö, jag vet vart han alltid står. Jag ska dra dit, du kan säga vad han har dödat honom. Kasta en molly också. Han är sockerbit. Med pistol. Va? Wow, jag tror att han har pistol där. Han har pistol där. Vad det där var. Nej, väntrum. Men, åh, det ska snarare stå och reloada, det är så jävla tråkigt. Jag tar av det här just nu. Jag ska kniva någon. Någon av deras kommer bli knivade. Vad mer att du kan vara en väntrum? Fan, gick ut. Okej. Det är en B sen. Kom det.
En bomb! Han dog. Han är väntrum! Han är väntrum, Arvid! Sista i väntrum! Bomben ligger! Ja. We them halal boys! Yes! Nu är det dags, Alex. Det är dags. Kan Alex. Någon droppa en härlig typ teknik eller något? Oh jävlar! Den här kommer jag till. Den här var snygg också. Thank you. Thank you? Vad fan, vadå thank you? Är det ska jag ta en A eller? Alltså på A, han står alltid på samma ställe. Alltid. Inte till höger. Han pushar ju här! Han pushar! Bommen ligger! Knarr! Helvete vad dålig jag är! Jag har gått knarr typ varenda runda, de har aldrig pushat. Ja, knas, nu är det clutch. Ja, okay. Ja, bomb. Ja, det är som fuckade med clutch. 99! Det var tråkigt. Jävla vilken flash. Åh! Åh! Såg du inte där? Nej. Alla såg det. Jag var nedtabbad. Förlåt. Så såg det just. Hade jag fått honom där också, då hade det varit. Ja, 32 är väl inte fyskam. Nice half guys. Nice. Good half guys. Nice half guys. Come there please. Vad sa han? Jag går B-age. Jag går A-age. Nigga A-age. Fuck you, Kip. Wish. Eller jag kan gå mid, jag kan ställa mig midden. Nej, nu jävlar blir det diger. Nu jävlar är fram med diger alltså. This was bad choice. Jajamän. Och de langa grejer över här. Emil. Jävlar! Alltså. Är du med och lirar? Oh. Nej, jag spelar deathmatch. Det kan vara folk ute, vi väntar på. Nej! Igen! Igen! Jag är bakom dem. Jag vet att jag är det. Jag vet att jag är bakom dem. Jag kommer kniva två stickna i deras lag. Bomben alltså, ligger med. Marcus! Han sticker. Låt han vara, låt han vara! Nej. Ja! Ja! Sista B, sista B, sista B. Jag har alla sjukt fokuserad på mig alltså. Jävlar, du kommer ha så mycket pengar. Du får ha negativt. Åh jävlar. Wow. Jävlar, försöker du döda Janne eller? Jag är på gång! Ja, det är just. Ja, han har bak... han har släppt det, tror jag. Jag vill läsa vart det var. Helt säker. Alltså... Marcus, märkte du det där? Vadå? Väntrum. Han sköt och försökte få dig. Och så direkt springer jag in och får ett skallskott i huvudet. Och bara, dörr. Han siktade på dig, i det min. Det är min. Wow. Ofta du var där. Ja, jag bara sprang in och skulle hjälpa dig. Och precis när jag kommer dit blev jag bara träffad i skallen för att han där, försökte hjälpa dig. Det där hände mig två gånger igår när jag... Nej, han är mitten! Han är mitten! Samma sak. De står där och fightar hur jävla länge som helst och sen så bara... Oh, jävlar, ni är bara två stycken kvar. Ja, men vad ska han gå för typ av sight liksom? Det är jättekul. Den är Santa. Ja, kanske. Yes. Mm. Yes! Nej! Jag träffade honom! Jag skadade honom 84. Nu! Ja, det är jättebra! Alltså, folk... Alltså, du har fucking 6 och 5. Så. Efter pickan. Tack. Eller, kan jag få ett sånt här tuggummi? Det är knäsig. Knäsig. Det är knäsig. Decoy's out. Deploying decoy. Where are you? Grenade out. Where are you? Where are you? Throwing grenade. Det är ingen mid. Är han B? Oh shit, jag har två B. Ja, det tror jag. Är de på sajten? Nej, de är i dörrummet innan. Oh, Sasa. Jävlar, direkt träffar de mig i skallen. Alltså, det är inte sant. Det var fan sjukt. Smäck i vägen. Och så bara laddar han om. Tack.
LOL! Nice. Det är ace på G. Tack. They have the bomb still, I think he's going A. A ace. Deploying flashbang. Yes. Congratulations, my friend. Congratulations. Oh, wait, it's Kalan, eh? Oh, of course, it's fucking Kip. Yeah, looks so. Nej, mid! 95 skadad mid! Nej, de går mid. Det är två mid i alla fall. Kom igen, Janne, P-Tai. Två sista var mid. P-Tai. Fucking Patai. Han är mid där. Där. Ja. Grattis! Jag tänkte, vad fan efter dem så? Jag skulle få att... Jag bara, ish. Då får man. Fan, Axel är rädd på DMG. Alex! DMG. 5-2-5. Vi har fucking pangat de här senaste games. Det ser fett snäll ut på den här bilden med Rolle, dig, mig och Bönan. Jag är snäll. Ja, ja. Nej.